kanonväder i Åsarna. Lite blåst och regn. Fint det. Vi var på fjällen morse och åkte, då var det betydligt bättre väder. Och nu blir det en kort eftermiddagsjogg. Går det bra? Jodå. Det är fint. Det är ju nytt träningsår då. Vi är inne på andra veckan i nya träningsåret. Och jag är ju inte den här som brukar starta upp våldsamt och träna stenhårt redan från första perioden då, men nu handlar det om att vänja kroppen med barmarksträning och komma igång med löpning successivt så att man inte drar på sig skador och sådär då. Och jag har ju inte plockat fram rullskidan, utan jag tar vara på snön som finns kvar på fjället. Det är ju mycket snö kvar där än, och då försöker jag åka skidor så länge det går. Det finns ingen mening att dra fram rullskidorna om det fortfarande går att åka skidor, eftersom att det är den sporten man håller på med. Så första perioden här på träningsåret, den innehåller ju 4 veckor då, så att det blir ju som sagt mer lugn träning, eller lugn, utan man kommer stegra successivt då. Av erfarenhet så har jag brukat dra på med skador i löpning då man har startat för snabbt med mycket löpning, så att ja, det gäller att hålla sig lite kall. Magiskt, magiskt. 4 maj och nypistat. Helt underbart. Vilket grymt jobb av Storångna. Det är kanonfina spår. Jag ringde igår och frågade om de skulle köra någon spår, och då ställde de upp och körde milslingan här, högfjällsrundan, och det är kanonfint. Det är grymt mycket snö för den här årstiden. Det är 4 maj och ja, fantastiskt mycket snö. Så det gäller att passa på nu och hålla ut de här sista dagarna på året man kan åka på natursnö på hemmaplan. Så det blir toppen. Så då tänker vi köra ett lugnt, långt, klassiskt pass. Inte dumt. Första skidpasset på 2 månader. Ja. Härligt. 2,5 körde vi. Fredag eftermiddag och jag ska in till Östersund nu och få runka ryggen. Jag har fått en tid klockan 14.30, så jag ska in dit och äntligen få svar på vad det är för skit som spökar, så det ska bli skönt. Då var det klart, så vi får vänta på ett utlåtande från den som ska kolla på bilderna. Så troligtvis får vi svar på måndag efter helgen. Idag är det måndag, dagarna går fort. Inne på gymmen sväng, har sprungit 1,5 timme och nu ska vi köra styrka. Så det var länge sedan, så det är dags att smyga igång. Jag har slarvat lite med den nu här i vår, så att vi får ta tag i det nu. Och imorgon faktiskt så kommer lagarna presenteras, landslagarna. Vi ska ner till Stockholm över dagen och fixa lite med grejer där och ha lite pressträff och sådär då, så det ska bli skoj.
God morgon, klockan är 16:45. Det är tisdag, jag ska till Stockholm. Vi ska ha som en träff där nu när de ska presentera nya landslag och ha lite genomgång och möten och ta lite bilder och allt sånt där. Så det blir till att åka till flygplatsen nu och flyga ner till Bromma. Och sen är det en hel dag där då. Så flyger vi hem 9:00 ikväll igen. Så det blir en lång dag men effektivt. Så det är skönt att få åka iväg och komma hem samma dag. Framme i Stockholm, så nu ska vi ta taxi till hotellet där vi ska ta till. Det är 43 fjärdedelar som är en size ner. Ja. Fick påskskor du. Ja, jag fick påskskor. Precis. Jag ska ju synas. Det är viktigt att jag syns. Men de var skön. Jag tycker om det. Det är klädutdelning, träningskläder för sommaren och testa nya skor från Croft som vi kommer få på nästa läger. Så de är skön, ser bra ut. Det är asfaltskor då. Nu ska vi till Bauhaus huvudkontor på presskonferens där lagen ska presenteras. Precis käka lunch och innan det så hade vi lite möten angående verksamheten för året. Lite information bara, kort information. Hälsa till dina fans. Hej alla fans på Jens Burmans vlogg, heter det va? Ja. Ja. Vi är på väg mot Bauhaus. Bauhaus, vad säger landslagschefen? Det är varmt i Stockholm, skönt. Sommar, det känns väldigt bra att få visa den här fantastiska miljön för den här bondpojken från Rätan. Så att han också får en liten verklighetsuppfattning om vad som händer här i världen. Så du menar att det är här livet är i Stockholm? Nej, jag menar att här är livet, men det är ju en... Det är liksom... Ja, pengarna rullar in. Ja, jag förstår vad du menar. Själv åkte man ju sista skidpass igår och här är 23 grader varmt. Tack. Ja. Är det vloggen? Ja. Presskonferensen är som bakom hörnet här inne hos Bauhaus, i deras butik. Här är Viktor. Så vi får sitta och vänta här på våran tur med soffor. Nu är vi klara med presskonferensen så nu ska vi iväg och ta lite bilder. Lagbilder. Fan vad elegant man är i pannan. Vad säger du? Nej, det är fel. Jag kan springa på Viktor, helt taktlös. Ja, ingen koordination. Ingen talang överhuvudtaget. Nej. Talanglös. Ja, det går inte att få till bättre. Alltså, han är sådär. Såja! Lite mer. Så här. Sådär, det har varit en lång dag. Vi har haft fullt upp. Det är ju så vi försökte klämma in allt på en dag för att vara så effektiva som möjligt. Så nu är 7:00 och vi ska snart bege oss till flygplatsen igen och flyga hem 21:00. Det var ändå smidigt att få allting gjort liksom på en dag då. Och som alla vet just nu så är det ju helt nya tränare. Det är Mattias Nilsson, Johan Olsson och Fredrik Usatalo. Så det tror jag kommer bli riktigt kul faktiskt. Och Johan tror jag kommer kunna vara med mycket på träningspassen och framförallt sporra och köra hårt med oss. 21 maj ska vi på första lägret till Sognefjäll och det blir alltså snöläger då. Så det är bra att vi kan fortsätta hålla igång skidåkningen. Doktorn ringde även idag också och hade fått svar, eller han hade kollat på bilderna från magnetröntgen och där såg man att jag hade två diskbråck i ländryggen då, varav ett var lite större. Det är därför jag har haft ont, framförallt på vänstersidan då. Men oftast brukar man ju kunna göra operationer, det är oftast man försöker undvika det och det kommer inte bli aktuellt nu heller eftersom att det bara blir bättre och bättre och det är ingenting
som jag tycker påverkar markant mycket nu. Jag har ju ingen stor smärta ner i benen eller så, och då finns det som ingen anledning att in och karva i ryggen och sådär då. Så att det är ändå skönt att få svar på vad det är, och förhoppningsvis så kommer det fortsätta bli bättre och bättre så att man inte slipper göra något ingrepp där då. Så jag får väl lägga upp någon plan för vad man inte ska göra och vad man ska fokusera på kanske i träning för att det ska bli bättre. Och förebygga att det inte blir sämre igen då. Och med det avslutar vi för den här veckan. Det har blivit återigen kanske en liten sen vlogg. Jag kommer nog inte få upp den här förrän imorgon, onsdag, eftersom jag är hemma så sent ikväll då. Ja, vi får ta och skärpa till oss till kommande vloggar. Så med det säger vi hej då!